Välkommen tillbaka, det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom kvadrater och kvadratrutter. Sidan 89 om du vill hänga med. Det här är det sista avsnitt i det här kapitlet. Så, ja, häng med. Vi ska titta på kvadrater och kvadratrutter. Det här som du skulle se i, ditt, i din bok. Så här, kvadrat och kvadratrot. Till exempel, arjen på den här är ju 16 kvadratmeter. Men sidan är ju 4 och 4. Så det betyder att om jag skulle ha 4 upphöjt till 2 så har jag 16. Men om jag tar ruten ur 16 då får jag 4. Okej, okay? så en gång till. Så om jag tar ruten ur 4 upphöjt till 2, det är också 16. Det är jag. Fyra. varför det? det finns fyra där som bas. De tar varandra. Okej, okay. så till exempel jag har eh, 25, det är samma sak som 5 upphöjt till 2. Så roten ur 25 är samma sak som roten ur 5 upphöjt till 2. De tar varandra, så har vi 5. och Det är jätteviktigt att vi ska lära dig eh, i kvadrat och kvadratrötter som du har eh, Vi börjar med 4 och sen vi har 9 och sen vi har 16, vi har 25 och sen eh, 36, 49 och sen vi har 64 och sen 81 och sen 100. Så det här är Ruten ur på dessa är ju 2. Och den här är ju 3. Och det här är 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vill du äh, sätta in mer? Det är 121. 121 är ju 11. Okej, okay. 144 är ju 12 till exempel. Okej, okay. 169, 13. Men det räcker till 100 då klarar det jättebra redan. Så jätteviktigt att du kan åtminstone utantill den här. Okay. Den här är ju 2 upphöjt till 2, 3 upphöjt till 3, 4 upphöjt till 2, 5 upphöjt till 2, 6 upphöjt till 2, 7 upphöjt till 2, 8 upphöjt till 2, 9 upphöjt till 2, 10 upphöjt till 2. Så att det är lätt för dig att ta rutan ur senare. Ska vi titta på äh, räkna med kvadratrutter? Till exempel, jag har roten ur 9 multiplicerad med roten ur 34. Äh, så tar jag roten ur 9 eh, multiplicerad med 4. Okej, okay. så roten ur 36. Eller kan vara 6. Eller kan man göra så här: roten ur 9 multiplicerad med roten ur 4. Roten ur 9 är ju 3, roten ur 4 är 2, det är också 6. Det betyder, även om jag sätter dem i samma roten ur, eller inte de är lika. Så, om jag har roten ur A och B, det är samma sak. rutan ur av, av A och sen multiplicerar med roten ur, ur av D. Det är samma sak som roten ur A multiplicerar med D. Och det är samma sak också när vi ska rutan ur. 100 dividerar med roten ur eh, 25 till exempel så har vi roten ur um, det? 100 dividerar med 25 det är ju roten ur eh, 4 det är ju 2. Okay. Men då kan göra också så här, roten ur 100 är ju 10 roten ur 25 är ju 5 det är också två. Det betyder att om du har även om du lägger dem i samma tecken, de är lika ändå. Så ruten ur a dividerat med ruten ur B är samma sak som ruten ur a genom b. Det är där som vi ska använda. Okay. Närmare världen också, det är jätteviktigt men den som är viktig, viktigast för dig att lära dig är att till exempel jag har ruten ur 6 eh, till exempel. Mm. Så jag vet att ruten ur 4 är ju 2. Ruten ur 3 är 9 är ju 3. Så jag vet att eh, ruten ur 6 är mellan 2 och 3. Mer än 2 men mindre än 3. Så som du ser här nu roten ur 2, jag vet att roten ur 2 är 1 och roten ur 4 eh, är ju 2. Och den här är ju 2. Så den här roten ur 2 är mellan 1 och 2. större än 1 men mindre än 2. Som du ser ser här. Jätteviktigt. Okej, okay. vi ska fortsätta. Vi Ska titta på den här nu. Det finns två sätt du kan göra här. Du har ruten ur eh, 81 och sen tar du 9. Okej, okay? ruten ur 81 är 9. Kommer du nu? Eller du kan ta, eller du kan göra så här, ruten ur 9 är ju 3 Multiplicera med 3, det är också 9. B, du har ruten ur 11 Multiplicera med ruten ur 11. så har du ruten ur 121 är lika med 11. Eller man kan göra bara så här att de tar varandra så har du redan 11. Okej. Okay. Och den här C är lite mer komplicerat på något sätt. Om den här är 3 upphöjt till 2 Multiplicera med ruten ur 3 upphöjt till 2 betyder det det betyder att de här tar varandra. Så har vi 9. Det med 3. Det är ju 27. Mm. Nästa. Vi tar den här då. Så. Den här är jätteviktigt att uh, um, samla in dem i samma rutan ur. rutan ur 3, det vet vi inte. Det är inte exakt i alla fall om vi ska räkna själva. Ruten ur 12, det går det inte det heller. Så vad du kan göra är att multiplicera dem. 3 multiplicerar med eh, 12 är ju 36. Så so, ruten ur 36 är ju 6. Det var. B. Eh, ruten ur 32 dividerat med 8 så kan vi göra så här. Ruten ur 32 dividerat med 8. Där vi ruten ur 4 så är vi 2. Okay. Så 8 gånger 4 är ju 32. Och den här nu då, vad kan vi göra? Mm. Det kan vara lite eh, svårt på det här sättet men det finns vad de kallas eh, att man kan, man kan göra så att vi kan göra den här så att det blir multiplicerade med roten ur 3 och ruten ur 3. Så har vi egentligen då har vi 3, roten ur 3 Genom 3. Den här är ju 9. Genom 9 då. Rutan ur 9 säger vi först. Så har vi 3. Rutan ur 3 genom 3. Så då tar man. Eh, tar de varandra. Så blir det roten ur 3. Bara. Sätter vi göra den här. Det här är ju samma sak som. roten ur 9. Den här. 3 är samma sak som ruten ur 9. Och sen vi har ruten ur 3. Så har vi ruten ur 9 dividerat med 3 så får vi ruten ur 3. Det här är ett annat sätt. Det finns ett annat sätt att göra. Vi har också 3 eh, tre ruten ur genom 3 är lika med. Den här är roten ur 9. 3 är ruten ur 9. Eh, och sen ruten ur 3. Den här har vi samma sak som ruten ur 3 Multiplicera med ruten ur 3 genom ruten ur 3. Den är också ruten ur 9. Så de här tar varandra, eller de blir 1 då så har vi ruten ur 3. Det spelar ingen roll vad du vill göra. Den här brukar jag göra. Jag multiplicerar båda med den här, jag förlänger på något sätt. Men... I din bok är det den som de har använt där. Den här har jag inte använt på länge. Okay. Vi tittar mer exempel här. Vilken av pillerna pekar mot? Rutten ur 18. Det betyder att rutan ur 18, vi har ju, det nästa är ju 25. Och här är ju 16. Så det här är ju 4. Och det här är ju 5, så det måste vara större än 4 men mindre än 5. Så det är Större än 4 men mindre än 5. Så det här är B. Vi okay. ska titta på 45 45, rutan ur 45 eh, Det ska vara 40 eh, 36 menade jag, förlåt. Och sen vi har uh, 49. Okay. Så Det här är ju 6 det här är ju 7. Det ska vara mycket större, det är mycket närmare 7 i alla fall. Så Det ska vara mycket närmare än 7. så det är ju det. Som du ser där. Och sen vi tittar på 69. den är 69. Så har vi, har vi uh, 14, 64. 64 och sen den andra blir 81. Så har vi åtta Sen har vi 9, det ska vara nära 8 därför att det är 64. Så 8, 64 är 8, så 69 är inte så långt. Så det är nära 8, så det ska vara E. Så den här är E. Sen vi har rutan ur 30. Vi har 36 här redan då och här är det 25. Och Det är nästan mitt mittemellan 5 och 6. Så är 5 och 6. 5 eh, och 6, så det ska vara C. Där. Mm. Jätteintressant eller hur? Nästa. Säger Zoran, säger att ruten ur 12 är ett tal mellan 3 och 4. Hur kan han veta det utan att använda miniräknare? Så vi ser här nu redan ruten ur 12 är mellan ruten ur 9 och ruten ur 16. Så det här är 3, det här är 4. Så det är mellan 3 och 4. Så Jag behöver inte min miniräknare för det. Okay. Nästa. Visa att 3 upphöjt till äh, 3 ruten ur 5 är lika med 45. Okej, okay. så i A då, vad har hänt? I A okay. ja, så har vi 3. Uh, ruten ur 5 är samma sak som ruten ur 9. Där ruten ur 9 är 3 multiplicerar ruten ur 5. Så där är ruten ur 45. B 243 så har vi ruten ur 81 multiplicerar med 3. Det är 243 därför att 80 gånger 3 är 240 så 81 är 243. Så har vi rutan ur 81 multiplicerar med rutan ur 3 så är det 9 rutan ur 3. Jag tror det är inget mer. Åh, nej, det är inget mer. Okej, okay, så det är som är kvadrater och, kvadrater och kvadratrötter. Och och när du är klart med den här så går du till sidan 89 till 95 och gör du uppgifterna 169 till 198 och sen efter det, jag, jag, trots att sammanfattning är i sidan 106 107, jag skulle vilja att du gör den först, Titta på sammanfattning och sen gör du blandade uppgifterna som finns i sidan 96 till 98 och sen test. Och sen det finns som kallas träna eh, taluppfattning och talsanvändning. Det är sam, samma sak nästan som blandade uppgifter. Och sen finns det förmågorna i fokus. Så då tränar man alla förmågor. Om du tycker att du har, om du kämpar med problemlösning och resonemang så då kan du träna på de förmågorna. Och vi ses till kapitel 3. Då är du klar med kapitel så att jag är klart med mina genomgångar, men det jag det har mer att göra. Och då säger jag att, tack att du tittar. Ha det så bra, Hej då.